min mamma var bipolär, så hon hade ju psykiatrisk diagnos som också är väldigt skam och tabubelagd och som det råder mycket okunskap kring. Och min pappa, han är ju alkoholist. Och jag värjer mig mot att säga det här, för det här säger någonting också om hur vi ser på de här sjukdomarna. Att man har cancer, man har högt blodtryck, man har diabetes, man har reumatism, man är alkoholist, man är bipolär, man är liksom sin sjukdom. Det tycker jag är fel. Så jag tycker man ska säga att man har beroendesjukdom, man har bipolär diagnos.